Det finns en massa som är fint i politiken också. Det finns en massa vänskapsband och en massa värme och så vidare. Men på marginalen är det ändå så här, näringslivet är en massa win-win. Ja. Politiken i princip inga win-win. Nej. Och det leder till, ja, men ökad konkurrens, det är liksom risk för liksom, ja, en kniv i ryggen och, och så vidare. Ja, intressant att, det där. Ja. Ja. Efter 11 år i riksdagen med flera tunga uppdrag för Centerpartiet så var han en given kandidat till att ta över efter Annie Lööf. Men Emil Källström sa klart och tydligt att han inte var intresserad. Nu vill 36-åringen från Örnsköldsvik istället revolutionera kemiindustrin och göra den grön. Välkommen till Railers Play, Emil. Kul att du är här. Tack så mycket. Tack för att du kom. Vi ska prata mycket om dig, vi ska också prata om kemiindustrin, men jag tänkte vi kan väl börja med att du får beskriva dig själv lite. Vem är du för dem som inte känner till dig sedan tidigare? Emil Källström, född och uppvuxen i Örnsköldsvik, uppvuxen på en gård med vacker utsikt över Sekavs kemifabrik faktiskt. Så du var predestinerad att hamna där någon gång förr eller senare? Faktum är att vi har bott på gården i 5 generationer och alla generationer har på ett eller annat sätt jobbat på fabriken. Nej. Liksom, även kört häst och traktor, jobbat på mod och bygg och så vidare. Jag höll mig i 35 år, men sen så gick det inte längre. Nej, så är det. Ja. Men nu kanske jag låter fördomsfull, men kommer du från en typisk centerfamilj så att säga? Gård och landsbygden sådär? Så är det verkligen. Ja. Fullkomligt inavlad centerpartist. Jag har centerpartister i alla riktningar, i alla släktled, i åtminstone 3 generationer. Ja. Så är det. Ja. Men det måste ju varit en väldig stolthet då i din familj och släkt när du tog klivet in som rekordung kan man väl säga nästan i riksdagen. Liksom, jo, och var men där. Ja, men du vet, jag har ju någon liksom, morfar, bonde från Kalmar som alltid har varit engagerad. Så han tyckte nog att det där var stort. Ja. Och det blev ju så, du är bara 36 år, säger jag. Jag är 52, så att jag är lite äldre. Kan man inte tro. Nej, tack för den du. Du satt 11 år i riksdagen för Centerpartiet. Du var ekonomisk politisk talarperson. Du satt i finansutskottet. Med andra ord var du en av de där givna kandidaterna att ta över efter Annie Lööf. Men du tackade faktiskt nej. Varför? Hur kom du fram till det och varför blev det så? Nej, men jag slutade ju politiken av en anledning. Jag kom in i riksdagen när jag var 23 år. Jag satt i 11 år och när jag meddelade att jag inte tänkte ställa upp till omval. Och det var ju helt enkelt så här, jag var ganska ointresserad av att bli en livstidspolitiker. Mm. Så. När Annie meddelade att hon ska liksom gå vidare i livet nu i höstas, så jag hade varit borta från politiken i ganska precis 1 år. Mm. Jag hade bara någon vecka innan tagit på mig ett TF, numera permanent vd-uppdrag, och det är också ett förtroendeuppdrag och så vidare. Så att det var inte aktuellt att ge mig in i någon kampanj. Så att det, inte minsta lilla kittel i magen. Nej, faktiskt inte. Jag har alltid trivts bra i politiken och jag menar, livet är långt, vem vet. Men här och nu, det är så himla roligt det som händer i industrin. Det är så väldigt roligt att jobba på Sekab. Så att det var faktiskt oklart. Mm. Vi kommer till Sekab om en liten stund, men någon fråga till om dig och ditt förra liv så att säga. Finns det någonting du saknar? Eller så här, du har ju spenderat stora delar av ditt liv, vuxna liv i politiken, och du har lämnat det helt. Varför beslutade du dig för att lämna politiken då? Nej, men det var just det, liksom, det här känslan av att vilja testa någonting nytt innan livet är långt, men liksom innan det var för sent så att säga. Och det kändes lite make or break. Antingen gör någonting annat nu, då för snart 2 år sedan, eller så kommer det här bara fortsätta. De 10 åren kommer bli 20 år och så vidare. Så att, ja, men det är liksom, jag tror på det vet ju du, alltså att byta bas ibland och liksom testa av om gräset är grönare på andra sidan, vilket det ju faktiskt ibland är. Ja. Så att det var liksom bara nyfikenheten att testa någonting nytt. Det var det som drev mig. Finns det någonting du saknar? Nej, egentligen inte. Men däremot, det är klart att ser man en nyhetssändning när man sitter då i finansutskottet som jag gjorde, så då är man ju med i en massa processer. Så att det är nästan, åtminstone hälften av nyhetsinslagen, så man vet mer än vad nyhetsuppläsaren på Aktuellt eller TV4 säger. Och det är ju lite, det är ju en liten kick i det, så att vara med i loopen. Och, så här. Och det är man ju inte. Så här, slutar man så slutar man. Och det trodde jag nog att jag skulle sakna, men inte i någon större utsträckning. Nej.
Du, Anna Kinberg Batra har suttit i den där förtöljen också, och vi pratar lite grann om det här med vad hon upplever som de stora skillnaderna. Hon har ju gjort en liknande resa som alla vet liksom, och är i näringslivet, och nu ska hon bli landshövding och sådär. Men det hon sa var att hon tycker att det är mycket schysstare och mycket mer stöttande och uppbackande i näringslivet än vad det var i politiken. Där kunde det oftast bli tjafs, och det kunde bli, visst, man var överens och så här också, men det fanns mycket, hon upplever i alla fall att näringslivet är lite mer så här, kul, även om man är konkurrenter liksom. Känner du igen dig i det, eller? Ja, men helt och hållet känner jag med det. Och det, jag tror många tänker nog att så här, liksom, i affärsvärlden där är det tufft så, och så, men om man tänker, vad är näringslivet? Alltså, det är ett system bestående av en massa win-win-konflikter. Eller win-win-situationer, inte konflikter. Man köper och man säljer. Båda är nöjda med transaktionen. Alla kan vinna. Kakan ökar. Så. Politiken är ju ett stort system av nollsummespel. Alltså, vinner jag så förlorar du. Den positionen jag har, andra vill ha det, men det finns bara en. Det finns bara en partiledare, det finns bara en ministerpost, det finns bara en. Så. Och samma sak mellan partier. Alltså, om något parti går upp, alla kan inte vinna. Någon kommer backa. Så att liksom, det blir ett annat tankesätt. Så. Sen, jag menar, det finns en massa som är fint i politiken också. Det finns en massa vänskapsband och en massa värme och så vidare, men på marginalen är ändå så här, näringslivet är massa win-win. Ja. Politiken i princip inga win-win. Nej. Och det leder till, ja, men ökad konkurrens, det är liksom risk för liksom, en kniv i ryggen och så vidare. Ja, intressant det där. Alltså. Ja. Men du, vi ska prata om Sekab nu då. Ett kemiföretag. Berätta mer för de som inte vet vad Sekab är. Sekab är ett litet, ganska gammalt kemiföretag. Sekab står för Svensk Etanolkemi AB och har sina rötter tidigt 1900-tal när kemiindustrin i Sverige började växa fram. Och då var ju kemiindustrin biobaserad. Man använde skogsrester från process- och pappersmassaindustrin för att jäsa etanol och sen göra kemikalier av det. Och sen Sekab startade då på det tidigt 1900-talet, eller det som skulle bli Sekab, så har ju hela kemiindustrin gått från det biobaserade till det fossila i Sverige, från östkust till västkust. Och kemiindustrin idag är extremt fossilberoende. Ja. Man använder fossila material för att göra sina produkter, fossila processer och så vidare. Och liksom, mot alla odds så har ju Sekab i Övik bara funnits kvar. Vi har liksom bara fortsatt på våra biobaserade processer och verkligen mot alla odds fortsatt att finnas. Och så nu helt plötsligt, sedan ett antal år tillbaka, så börjar ju också kemimarknaden att vakna och man börjar inse att fossilfria produkter med fossilfria processer, det är riktigt intressant. Ja. Och det är kanske till och med värt att betala lite extra för. Så att vi är ett litet men anrikt kemibolag som just nu på många sätt är kanske mer moderna än någonsin. Och nu har de dessutom en ganska ung vd och en spännande vd också då i Emil Källström. Då. Men alltså det handlar ju om produkter då. Det kan vara färger, det är nagellack, det är läkemedel, det kan vara spolarvätska, bara för att nämna några produkter då. Alltså ni beskriver ju då som ett grönt kemibolag då. Hur ska ni som ett litet bolag då bidra till att göra branschen grönare? Ja, men genom att göra fler affärer. Varje gång vi gör en affär så alltså, man måste förstå hur pass unika vi är. På vissa av våra produkter, liksom acetaldehyd, kemikalier som går in i bindemedel och färger och limmer och liknande. Det är en sån här baskemikalie, det finns många som gör det. Men det finns ett bolag i världen som gör detta icke-fossilt, och det är Sekab. Så att varje affär vi gör, närmast per definition, trycker ut en fossil konkurrent. Och det är ett fossilt baserat bolag som inte får göra affärer. Så det är ju en ganska fin så här, trigger för att göra mer affärer och så. Vi investerar för att öka produktionen, men vi är ju också vi är ganska försiktiga av oss. Vi har funnits länge, vi försöker vara eftertänksamma, så att helst ska vi ju tjäna pengar först och investera sen. Men step by step så ska ju vi bli en större spelare på den här marknaden. Men det är roligt att säga försiktiga. Jag tycker nästan lite tvärtom. Ni har ju beskrivit det som en, liksom en nyckelspelare i det här företaget som slåss mot betydligt större drakar om man säger så. Vad baserar du det på att ni ska bli nyckelspelare i den här tuffa branschen så att säga? Nej, men det handlar ju kemiindustrin är, man ska förstå, det är liksom,
Det står för 15% av de industriella koldioxidutsläppen i världen. Mm. Det här är liksom en stor och viktig sak för att vi ska få en grönare och mer icke-fossil industri. Och då är det liksom, frågan är, någonstans måste ju de här materialen komma ifrån. Det handlar ju inte minst om kolatomer. Och de senaste 100 åren, kolatomer kommer från olja och kol. Mm. En modern ekonomi, även när vi har elektrifierat allt som går att elektrifieras vidare, kommer behöva ett inflöde av kolatomer som vi använder i kemikalierna, i liksom färgen, nu kanske är det äkta läder, ja, men liksom färgen här, det, och stoppningen, ja, alltså det finns ju överallt, alltså ja, peka på en produkt och det är industrikemikalier. Ja. Någonstans måste det här, går inte att elektrifiera bort. Någonstans, nej, måste det här materialet komma från. Och då är ju vårt svar då att det är biobaserade material. Mm. Cellulosa blir etanol. Av etanolen gör vi industrikemikalier. Det är det som ska förse en framtida fossilfri ekonomi med de här materialen. Och någonstans måste det komma från. Och det vi vet är att det nuvarande, det kommer inte funka. För det är helt och hållet beroende av det fossila. Men hur ser målen ut då? För när man pratar om så här lastbilstrafik som ska, koldioxidutsläpp ut, ska ut och ner, och det kan vara andra utsläpp. Så här, man brukar nämna så här 2030, 2035, 2040, 2045. Men hur ser målen ut för kemibranschen då? Kemiindustrin är ju lite efter i detta. Ja. Nu börjar det komma i kommande EU-direktiv och så vidare, så börjar det komma krav på icke-fossila kvoter och liknande. Mm. Men det här är ganska mycket, så som vi jobbar nu, det är väldigt mycket att vi jobbar för att liksom åstadkomma förbättringar för kunden. Mm. Det är inte politiken som tvingar våra kunder att ha ambitioner, men de har det i alla fall. Mm. Och då säger vi, ja, men vi kan komma in och lösa detta. Vi kan se till att den här i dagsläget fossila strömmen in i er produktion kan bli biobaserad tack vare det vi gör idag och det vi skulle kunna göra imorgon. Mm. Men ni ligger efter då, så att vad tror du? Är det bortom 2040-2045? Alltså, det är svårt att svara på den frågan, ja, med ett årtal. Just för att kemiindustrin på det stora hela ligger efter, så ja, är det. Men alltså, de årtalen du nämner, alltså, så lång tid har vi ju inte. Det här, nej, måste ju gå snabbare. Och det är därför vi är liksom, ja, lite otåliga. Mm. Alltså, valrörelsen blev ju väldigt tydligt att det kommer att handla mycket om energi och den gröna omställningen och sådär. Det blir ju liksom politiska slagträ i debatten, kan man säga. Och det kommer att handla mycket om kärnkraftens återkomst och så vidare. Hur pass engagerad och liksom den vägen som den nya regeringen nu har valt och liksom hur vi ser på omställningen och grön energi och så vidare. Vad tycker du om det vägvalet, så att säga? Nej, men, jag tycker egentligen att regeringen är fortfarande ganska ny och kan i någon mån få liksom benefit of the doubt. Så jag tycker att det var lite väl mycket fokus på vad de inte vill göra. Man vill inte ha kvotplikt. Man vill inte, vissa i det här underlaget vill inte ha vindkraft. Och så här, men vad vill ni då? Vart är initiativen? För det är ändå så att de ska nu sitta i 4 år och de har säkert en ambition om att bli omvalda också. De här åren, det är nu omställningen måste ske. Mm. Det är nu vi måste öka takten, inte minst i de industriella investeringarna som leder till lägre utsläpp. Mm. Och då måste det finnas en tydlighet i att man har den svenska regeringen i ryggen när man gör de här mycket stora investeringarna. Och så att all form av osäkerhet i det här läget är ju, kostar ju tid som vi i grunden inte har råd att spilla. Nu, jag tyckte också ett tag att det blev väldigt mycket, och det gäller inte bara liksom, alltså ett visst politiskt läge, så att det blir väldigt mycket så här, antingen det ena eller andra. Men idag behöver vi behöver ju alla olika energislag för att klara den här omställningen. Det är ju inte så att man bara kan exkludera vissa grejer, utan om vi ska klara det så måste vi ha vindkraft, vi måste ha kärnkraft, vi måste ha solkraft och så vidare liksom. Ja, men utifrån den här regeringens perspektiv så tycker jag det är solklart att bara vara, och delar av regeringen säger åtminstone att de är där, de är för allt, alltså, de borde ju vara det. Det finns ju ingen som helst motsättning i att ha snabbspår för havsbaserad vindkraft och så vidare, och se till att det kommer på plats så snabbt det går, samtidigt som man då forskar och tittar på de här nya kärnkraftsteknikerna. Liksom, fine. Så länge man gör allt, så har jag inga synpunkter på det. Mm. Du har ju lämnat politiken, men du är ändå ofta en flitig debattör. Alltså du har skrivit debattartiklar om sånt som inte bara rör din bransch, det vill säga kemibranschen, utan det handlar om gruvfyndigheter och allt vad det kan vara. Sådär. Är det en rest av politiken, Emil, att du gärna vill driva debatt och vädra dina åsikter? Dels är det så här, jag vet ju hur man gör. Jag vet hur man skriver en debattartikel. Jag vet liksom hur man ser att, ja, okej, nu kom
liksom LKABs fynd av sällsynta jordartsmetaller. Så här, det är intressant för att det stärker Europas oberoende gentemot Kina och andra. Det innebär möjligheter till hållbara värdekedjor i Sverige och Europa. Och så sitter jag liksom på min kammare uppe på Sekab och tänker att men vänta nu här, vi representerar också det, ja. fast för kemisidan. Alltså, våra processer kan vi ju ta från vaggan till färdig produkt utan att vara beroende av utländsk olja eller kinesiska jordartsmetaller eller vad det nu kan vara. Ja, men, och då blir det ganska naturligt för mig att skriva en sån och på något vis ta det vi ser och göra det lite bredare och lite mer allmängiltigt. Men sen så, jag tycker att det borde vara... jag tycker att fler i näringslivet ska engagera sig i samhällsdebatten. Jag tror att det blir en bättre och mer liksom, välavvägd diskussion. H2 Green Steel var ute i Dagens Industri och skrev om sin syn på industriklivet och klimatklivet. De är ju verkligen det skedet. Nu handlar det om väldigt stora investeringar. Mm. Den mesta delen handlar om privata pengar. Men till del så kommer det faktiskt handla om subventioner. Och de argumenterar för sin sak. Jag tycker det är jättebra att vi får en sån. Så ett mer aktivt näringsliv i samhällsdebatten skulle vilja se. Absolut. Mm. Du, sista frågan. Jag tänker så här att du är ju på Railis idag. Kul att du sitter här och är med oss i Railis Play. Men vi är ju också då ett teknikkonsultföretag som då, precis som Seca, befinner sig mitt i den här gröna omställningen och en spelare i detta, vilket jag tycker är jättekult. Liksom, och så. Hur tycker du att vi ska tänka för att vara relevanta i allt det här? Mm. Jag tror egentligen två saker. Dels så tror jag att väldigt mycket i det framväxande näringslivet handlar om att vara liksom utmaningsdriven. Så här, vi gör detta på grund av den här megatrenden. Och megatrenden hållbarhet är väl den uppenbara. Så här, ska vi klara det här? Ska vi leva upp till Parisavtal och så vidare? Då måste en hel massa saker göras. Och dessa kan göras i kombination. Och jag menar, kan man då vara en part som liksom pekar på en antingen hela den vägen eller en stor del av den vägen, då blir man intressant. Då blir man attraktiv. Och sen så tror jag också liksom på ett lite mindre liksom, vad ska man säga, lite mer jordnära plan att bli framgångsrik i dagsläget, det är så pass mycket press och stress, högt tempo, så kommer man att lösa kundens problem kanske innan man ens själv har uppfattat att man har det här problemet. Då är det väldigt enkelt för en stressad vd bara att skriva på, fine, kör, det där ser jättebra ut. Så att, jag skulle gärna, vi vill ju jobba med partners från Sekab sida, vi vill jobba med partners som delar vår ambition och som säger så här, och det kan vara liksom ett givande och tagande. Ibland så är det vi som drar och ibland så är det någon annan som drar oss. Alltså, men så är man en del av samma rörelse. Och skulle jag sitta på ett teknikkonsultbolag, då skulle jag verkligen liksom, agera utifrån ett antal större och mindre megatrender. Och jag skulle liksom säga, det här kommer hända. Enda frågan är om ni Sekab ska vara med på tåget eller inte. Så här, och här skriver du på. Då tror jag egentligen att affärerna gör sig själva. Mm. Intressant, och tack för bra synpunkter. Det var jättetrevligt att träffa dig igen. Vi såg ju i någon nyhetsmålsoffa någon gång när det handlade om politik och nu handlar det om näringsliv. Världen är liten. Kul att du kom hit, Emil. Tack snälla. Tack så mycket. Ja, det var alltså Emil Källström som är vd för kemiföretaget Sekab som ni träffade nu. Och vi finns ju som vanligt på Railis Play. Där kan ni titta på oss i bild. Och sen finns vi i poddform också. Då heter vi Nytänkarna. Så kolla in nya spännande intervjuer. De kommer på löpande band, det lovar jag. Hej så länge.